Vilken tur för kaffe med grädde och så en allers med roliga historier. Det är det bästa jag vet. Du, jag läste en gåta i morse som var så här. Vet du varför blondinerna har fått en kromosom mer än hönorna? Nej. Nej, det är för att vi ska skita på golvet. Mom!